Jag heter William och jag har en stor passion. Skådespeleri. Jag pluggar till det i skolan. Jag har fått chansen att jobba med det utanför skolan. Och jag upplever det på min fritid. Jag har fått smak! Ah! För min dröm! Men så finns det där ibland. Tvivlet. Vad är ens en riktig skådis? Är du redo? Ta en på. Har jag det som krävs? Alla andra är så jävla bra. De andra är de skådespelare som jag själv ser upp till, skrattar till. Som jag själv inspireras, fascineras och imponeras av. Ann! Bryt! Personer som jag är genuint intresserad av. I det här programmet kommer jag försöka träffa 6 av dem i ett samtal om vår gemensamma passion. Va? Från käften! Men framförallt så ska vi ställa till en scen tillsammans. Och dessa scener kommer sista avsnittet att bilda en kortfilm. Här kommer nu. Hej! Nej, jag skojar. Hej. Hej, Oskar. Då kör vi då. Var är din väska? Har ni bil? Ja, fast var är din väska? Tog du med dig alla bättre avtalen och... allt du har fått från Sara. Ja, du får inte bli arg nu, Tobias. Ah, bra, hej. Den är då, min väska är då hemma hos mig. Ja, i Umeå. Ska jag fara hem på riktigt? Det är ditt eget fel. Hej, ska vi dra eller? Va? Kom igen. För många så är han Dr. Glas. För andra den gråtande ministern eller kanske Wallander. För mig är han nästan Sikis morfar. Och Wallander. Men ända sedan jag började läsa på om Christer så upptäckte jag också att han är så himla mycket mer. Han har skådespelat i över 40 år, gjort hur många roller som helst och är utbildad dramaprofessor. Av Sveriges alla skådespelare så känns han på många sätt som urfadern. Lite som Sveriges Morgan Freeman. Hans gestaltningar är respektingivande, man lyssnar liksom. Jag vet inte vad du håller på med, men jag ska fan med ta reda på det. Ja, alla lyssnar på Christer. Han skulle bli lärare istället. Hur som helst så ska det bli jätteroligt att träffa honom och jag har verkligen längtat efter det här. Ska vi möta om här? Ja. Det här stället var lite obehagligt. Skulle inte förvåna om det var en knarklangare här precis. Fan, vi kör en annan variant istället. Det här var dåligt. Hej Christer! Hallå! Hallå! Jag höll på att skrika morfar för jag har sett statik i hela livet. Nej. Kul att se dig. Ja, men många gånger. Du sa till mig att du gillade sol och bad. Jag sa sol och bad, men bad framför allt, tror jag. Jag gillar vatten. Okej, jag förstår. Ta-da! Men det var inte mycket bad här, eller? Nej, det var ju inte det. Är det klimatförändringarna, eller? Okej, Christer, i det här programmet som vi gör nu, där träffar jag ju skådespelare som jag ser upp till. Och jag inspireras av dig så mycket för att när jag ser dig skådespela, då ser jag... Alltså jag ser flera dimensioner av spel. Och jag är jättenyfiken på, ja men så här, att gå in i karaktär. Hur funkar det? Alltså jag tänker ju aldrig på att gå in i karaktär. Okay. Jag tänker ju på att det är jag. Alltså jag tänker ju aldrig så här, hur gör Wallander i den här situationen? Vad gör Kurt nu? Utan jag tänker mer så där, hur skulle jag göra i den här situationen? Varför gör jag så här? För jag, det jag har hört är alltid att det ska vara så här. Nu ska du bli den här rollen. Gå in i den här nu. Hoppa in med din själ i den här kroppen. Alltså förstår du? Ja, jag vet. Men nu när du säger tvärtom, det är ju mer logiskt egentligen. Jag har spelat polis. Jag har spelat massmördare. Och ingen av de rollerna ligger särskilt långt ifrån mig. Vi är förmögna till allting, vi människor. Och allting finns inom oss. Är inte det läskigt också? Jo, det är läskigt att vara människa. Jo, men det är det. Alltså, det är det. Men det är också något vidunderligt i det att vi består av så mycket gott och så jävla mycket ont. Mm. Jag tror verkligen på det här med att alla bär vi på någonting. Och jag tror att bara för att någonting är roligt eller att man älskar någonting så behöver det inte vara lätt. Någonting jag kan bära på ibland är det här med tvivel.
att tvivla på sig själv och att man inte är bra nog. Och jag är nyfiken på hur Christer känner, om man också kan tvivla ibland. Det enda sättet att komma undan sitt tvivel, det är nog att försöka bygga en bro till andra. Precis som nu, att vi får en kontakt, då kan jag för ett ögonblick glömma tvivlet. Sen kommer mitt tvivel när jag åker hem och säger så här, vad sa vi egentligen? Vad svarar jag? Alltså det är så sant, Christer. Det kanske till och med kan vara bra att tvivla också. Alltså det tror jag är en... Jag har mött människor, även skådespelare, som inte tvivlar på sig själva. Och de är fan inte roliga att titta på. Alltså. Nej. Tvärsäkra skådespelare ger jag inte mycket för. Det känns lite tråkigt. Det känns lite tråkigt. Lite torrt. Det är lite torrt. Brukar du googla dig själv, Christer? Ja. Hur ofta då? Tre gånger om dagen. Så här aspedantiskt. Jag gjorde det nu i pausen här faktiskt. Jag har ju en flik alltid uppe som jag går in på. Googlar du dig själv? I början gjorde jag det hela tiden. När jag började lägga ut saker och folk tyckte om det så här, då var det hela tiden. Men nu har jag som börjat gå emot det. Jag kan till och med gå in på Flashback Forum. Alltså det... Inte så kul. Jag hatar Flashback. Alltså jag får typ ångest av Flashback. Nej, men det är som ett gift. Alltså... Det är så negativt. Det är så negativt. Och det är så hemskt. Vad i helvete håller du på med? Förstår jag. Det här är Torsten Flink. Han är ett av vårt lands största konstnärer och har prisats som både skådespelare och som regissör. I varje avsnitt av det här programmet kommer han dela med sig av sin kunskap kring skådespeleri till både mig och er. På sitt sätt. På ett genis sätt. Idag om attityder och mentala kondomer. De här mentala kondomerna, maskerna, attityder, det är samma sak, va? Attityder, hörru du, vad fan är det? Hörru du, förlåt, vad frågar du? Eller mentala kondomer. Attityd, mentala kondomer, masker, det är samma sak, va? Mm. Alltså de sakerna måste man obehörligen slita av sig här på scenen. Alltså på scen måste du våga göra det du inte vågar göra i livet. Och det vore det så vore dumdristigt att göra i livet också, va? För som sagt, du måste ha vissa skydd. Det är också en risk samtidigt. Ja. Det krävs ju att mod att få det. Ja, det är så sårbart. Ja, det är jätterisk. Det krävs ju mod. Du måste liksom generera mod, liksom. Samla på dig mod. Rädslan. Och rädslan ska driva dig till mod, va? Inte till feghet, förhoppningsvis. För det feghet, alltså jag har all respekt för rädsla, ingen respekt för feghet. Feghet är ju för egen vinnings skull ofta, va? Mm. Nu, jag kan ju köra attityden nu, för det är du som ska vara ren, va? Inte jag. Du får lägga ifrån dig allt sånt innan det sceniska arbetet börjar. Det där att Maggan som du ihop med vill göra slut nu, va? Så där. Alltså, det får du lägga bort, du får inte finnas här. Du måste vara ren, komma totalt ren från tankar och allting, va? Det är din uppgift att göra det innan repetition börjar. Är jag ren nu? Ja, det är du väl inte riktigt. Varför vill du så gärna bli skådespelare? Det var när jag började gymnasiet och vi började jobba med texter och faktiskt att försöka som jag gå in i karaktär och försöka ta sig an grejer som jag upptäckte något med. Och det var så att jag kunde dras med i sinnesstämningar när jag gjorde någonting. Mm. Efter att jag hade repat, då kunde jag vara så här lite ledsen och lite nere. Och det blev jag helt fascinerad över, att det gick. Jag förstår vad du menar. För att när man gör det, när man går in i de där grejerna, så får man... man får en djupare kunskap om sig själv. Och när jag gör såna där vidriga roller... Mm. Ju djupare ner jag kommer, ju gladare och gladare blir jag. Alltså? Ja, jag tycker det är jättehärligt. På vilket sätt? Nej, men alltså det är väl det där liksom på något sätt att liksom... Det är en botten och samtidigt blir det någon tyngdlöshet och sagt... Också någon ansvarsfrihet, därför det är ju bara på lek vi gör det. Världens allvarligaste lek. Ja, världens allvarligaste lek. Alltså, det är lek och allvar blandat. Alltså. Men, och då känner man så här, gud, jag fick känna den här botten. Mm. Utan att behöva... Vara där. Utan att behöva... Exakt. Vara där och ta ansvar för det. Jag kan förstå det. Ja. Jag köpte ett gråtstift här om veckan. Du vet sånt. Och alltså, efter man har gjort det... Alltså, herregud, Christer. Man känner sig så fri. Ja. Att man har grått ut och typ, att inte, just det här som du sa, att det inte har varit på riktigt. Nej. Men ändå är det på riktigt. Varit där. Ja, ändå har man varit där. Ja, det är fantastiskt. Men det är inte samma sak att jag kletar på gråstift som när du gör tunga roller på Dramaten eller någonting. Men du förstår vad jag menar. Ja, kanske samma sak. Du ser väldigt bekväm ut i den där Tack. Scenen. Du ser inte så himla bekväm ut heller, Christer. Nej, jag är inte bekväm. Nej, men ska vi lämna de här skitstolarna kanske? Vi måste ställa oss upp, tajma så här, och ska vi ha cool musik. Nej! Ah, jag har dig. Oh, ja.